Sen Holmes har årsmöte här. Nu håller vi på att förbereda datorbyte här. Hur går det här då? Det går nog alldeles ute. Ja, och ni heter? Bengt Nilsson heter jag. Bengt Nilsson var det här, ja. Okej, nu kommer vi att lägga upp det på YouTube här då. Kul. Ja, så vi blandar dig med lite annat så att säga här. Jaha, här har vi en långväga gäst. Hur mår min herre? Ja, jag mår så utmärkt så det är så trevligt här på Oslo. Ja. Jag gläder mig att du blir blivit omvald. Jag ser glädje. Ja, jag tycker du är motorn i den här fredagen. Ja, faktiskt, även om vi kan ha olika åsikter. Ja. Du får väl hänga med på alla de här möjligheterna som kommer nu i dagarna här. Det är gratis frukost och så vidare, Oxis och så vidare. Och det är massor med aktiviteter alltså. Oj, det passar väl in i sändningen med Stockholm. Men vi får jobba på det lite grann, försöka lejon där lite mer då. Jag håller bara kika på det. Nu är det kaffedags igen. Privat undervisning här. Min gode man, här har du en ung söt flicka som undrar över TV, dator, HDMI, FN, FN. Okej. Du måste en... Jo, så här är... Rum. Här stod jag med min kamera för några år sedan i korsningen av Kronobergsgatan och Sankt Eriksgatan. Flemminggatan menar jag. Här stod konstnären Carl Peter Hallberg 1868 med sitt staffli. Ja, det är nog bättre att sitta ner kanske. Med sitt staffli och målade. Och det här var vad han såg. Vad Hallberg inte visste och vad den här lilla flickan eller kvinnan som går här inte visste var att precis här kommer delar av den industriella revolutionen i Stockholm att börja. Precis i de här trakterna. Så idyllen skulle snart förbytas i att det här skulle bli fattigkvarter med usla bostäder för alla arbetarna i de framväxande industrierna.
Men vi ska gå lite längre bak till att börja med, och där finns det lite ont om bilder även om jag håller på att leta. Under medeltiden så franciskanerna, gråbröderna på Gråmunkeholmen, Gråbröderholmen, det som vi kallar för Riddarholmen, de var starkt lierade med kungarna. De var mycket kompisar med folkungarna och Magnus Ladulås bland annat. Och de fick, oklart riktigt när, så fick de Kungsholmen mer eller mindre som gåva, fast det hette inte Kungsholmen då. Så här hade de trädgårdar, de hade ett tegelbruk och de hade haft en begravningsplats också. Men ingen vet var den begravningsplatsen kan ha legat. Och jag har bara tagit med då en franciskanermunk från en trästnitt från en Randers kyrka i Danmark. Och det är lite för bråttom. På grund av det här så kom det som nu Kungsholmen kallas för Munkelederna eller Munkelliderna. Lid eller led betyder brant mark, bergig mark och sånt där. Och i folkmun blev det här så småningom Munklägret. Och det var ett namn som kom att leva väldigt länge. Munkarna kördes iväg brutalt av Gustav Vasa i samband med reformationen. När man sitter och läser på när historien om reformationen och Gustav Vasa, så tycker jag bleknar den här bilden av landsfadern bort, va? Och framträder en ganska brutal typ som använde reformatorerna, de svenska reformatorerna, för sina politiska syften. Men det är en annan historia. På den klippan där vid strand, själv kinesen brålar, bildar av en näva sand, skönsta blomster skålar. Ut i leret brännes in en appelles pensel fin, rullar in bland min kusin, ser du hur jag målar. Ja, vad är det man ser här då? Marieberg, just det. Det här är målat bara 4 år innan Bellman är ute på sjöfärden och åker förbi Marieberg här. Så här såg Mariebergs porslinsfabrik ut då, som nu blev kända för sina kakelugnar framförallt. Och det var det som kallades för kinesen då, eller? Ja, just det, kinesen alltså. Ganska nyligen så hade ju kunskapen att göra porslin kommit till Sverige. Den hade kommit direkt från Kina. Det är därför han säger kinesen. Mm. Och det här fanns bara i 30 år. Sen köptes det upp av den stora monopolisten Rörstrand då och lades ner. Men de hann göra en del kakelugnar, och 20 av dem står på Sturehovs slott. Där herr Liljenkrantz, som ägde Marieberg, han ägde också Sturehovs slott. Och det här är en typisk Mariebergskakelugn förstås, med det här vackra blåa mönstret. Men det är inte bara sådana. Utan man gjorde såna här också på Marieberg. Så jag tror de har lite visningar ibland, så titta på någon hemsida och kom ut, för det är faktiskt magnifika pjäser. 20 stycken står det där ute. Det ligger alltså utåt Norsborg. Och så far de vidare då från Marieberg. Såg du nu Marieberg, se så längre neder, med en gul och bleknad färg, Sigurd kärn utreder. Fönstren glittrar, känner ni, hejsan Peter Juderi, äng och gulla rajeri, halten dit ej leder. Det här är en väldigt svårförståelig vers, fram tills dess man börjar läsa på. Här har vi Olof Gödings karta, eller rätt sagt Georg Bjurmans karta, i Olof Gödings bok Kongsholms minne från 1753 någonting. Och här har vi alltså det som idag är Rålandshovsparken. Här ser ni Marieberg som de just åkte förbi. Och Smedsholmen, hette Smedsholmen på den tiden, nu heter Smedsudden. Och sen så åkte man in i viken och här ligger Rålandshov då. Här, Salpeterskydderiet. Det måste ha luktat. Ja.